Nytanders styvfasse. Han har nog aldrig haft ett hederligt jobb i hela sitt liv. Alltså detta gör jag på min fritid. Tror ni att jag tycker det är så jävla roligt? Och coacha ett jävla korpalag när ni beter er på detta viset? Hur fan kan ni förlora mot ett gäng gamla feta gubbar? Det fanta mig otroligt! Men ett stort beröm till Jonas Mittand. Mannen som ger allt för sitt lag. Det är kring sådana människor man bygger ett vinnande lag. Mannen som vet var skåpet ska stå. Stor applåd för Jonas Mittander. Ja, kom då. Gott snack. Och en sak till. Roger. Du behöver inte byta om till nästa gång.